Ja, kära vänner. Då är det dags. Ännu ett mys inom ramen för jordens genom tiderna största stingoperationsbaserade folkbildningsprojekt. Och minsann, det börjar utkristallisera sig att det finns en massa olika spelare, skådespelare. De gör saker för att skapa optik. De förefaller följa en viss given dramaturgi. Det har kanske framstått som att de har haft en avsikt som i ljuset av verkligheten idag kanske närmast verkar motsägelsefull, så kan vi säga. Kära vänner, vi skriver den 3/6, alltså den 3 juni 2022. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är allt bra speciellt det här, det får man säga. Och ni märker ju själva att det drar ihop sig lite grann. Den här veckan var lite mer intensiv än föregående och så vidare. Det har blivit som vi postulerade i den meningen. Och svårigheten med allt det här, det är ju som sagt att bedöma liksom hur djupt det här går. Vi har ju sagt att det är ju inte så märkvärdigt att konstatera att det går bak till vikingatiden, men det blir lite långt liksom att börja i den ända. Vi får inte ta tuggorna i lagom storlek då. Så sen har vi tuggat oss tillbaka rätt långt och vi väl har ju gått då det här med den framväxten av moderna djupa staten. Och så måste vi torka oss i höger ögonvrå, alltså det är alltid höger ögonvrå när man sätter sig i den här stolen framför den här kameran med det här ljuset. Ja, och vi har i alla fall börjat då med framväxten av den djupa staten och moderna militärrättsliga komplexet, underrättelsetjänstkollektivet och det moderna krigets roll och utseende, för det är ju det som har verkat ledande fram till den punkt vi befinner oss i idag via ett antal hållpunkter genom historien, och så har vi förklarat det här i stora drag och så vidare. Och sen har vi dragit tillbaka det här till de ostindiska kompanierna till exempel som en maktfaktor. Vi har pratat om stormaktstiden och vi är nu nere på Hansan, och då är vi ända bak i vikingatiden. Men vi har ju flaggat för vikingatiden under hela resans gång. Då samtidigt så inte folk ska liksom tro att vi är någon form av sinnessjuka. Det är vi ju nästan enligt många, men ändå. Men för liksom att det här är något självändamål på det viset. Utan det gäller ju att visa liksom att det är samma intressen som har verkat ledande hela tiden. Och noga räknat så är det intresset bestående av egen nytta och inget. Det är precis som på stenåldern i och för sig då, men ja, för att göra det här lite mer begripligt, om vi ska säga som så då. Eller överskådligt i alla fall. Mer optiskt tilltalande. Lätthanterligt. Men som vanligt, ni ska ha det största av tack för det ni gör. Det är fantastiskt. Och ni ser själva i er omgivning hur ni blir ansedda som. Ja, egentligen är ni nog lite beundrade faktiskt. Det är nog så. Men det sitter hårt inne. Innan man säger det alltså. Och om man rör sig i bland indianerna då så ja, man skulle säga som så att först så glodde de och såg arga ut och sen så ja, tittar de bort och låtsas som de inte hade glott innan och men numera så nickar de igenkännande och ler lite och en del vinkar i bilen och sådana här grejer. Det är lite så man ser, man får ta det på det subtila helt enkelt att ja, så lite grann. Ja, och det var man har sin egen gata att
försöka att bli profet på. Ni vet ju hur det är alltså. Men det är ju ändå det det handlar om någonstans. Att man ska, det är ju det försöket, och de andra kommer ju på köpet då, naturligtvis. Och ja, fast det blir ju lite svårare på den ena gatan. Men det kommer. Jag hoppas på katten i morsans fall alltså. Jag tror att det blir lösningen alltså. Ja, det är lite sådär. Mm, jag vet alla hur det är. Och som sagt, det allra största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Och ett jättetack för de senaste dygnens, vad ska vi säga, ökningar på folk som söker på saker på bloggen helt enkelt. Och fantastiskt, det är utveckling. Och ett jättetack för att ni hakar på Telegramtjänster och som vanligt då. Tack för att ni hjälper till och sprider Free People's Movement och de här klippen. Och nu vill jag poängtera faktiskt ordentligt att det här senaste klippet som har då, eller podden då som har gjorts i veckan här, eller publicerats i veckan här, den är kanske de naturligtvis 17 minuter då för att väcka en del misstankar om att vi är... Ja, det går inte ut på att reta de här som håller på så. Eller så. Men den blev just 17. Men vi ska också erkänna så här att det var väl kanske meningen att det skulle ligga tre andra. Eller först då, det där typ 14, 15, 16 skulle vara de andra, så skulle det vara den 17 då. Så därför monetärmekanik är ju så att säga tämligen osexigt skulle vi väl kunna säga. Och tämligen intellektuellt dött. Sådär. Mm. Det skulle vara 17:e podden och 17 minuter lång då, så hade alla numerologer ringt till varandra och tyckte fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Men det fick bli så här. Det är så, omvärldsutvecklingen har gått så fort, så det är läge för det nu så att säga. Vi sätter hard facts på den här geopolitiska utvecklingen, och kopplingen till den geopolitiska utvecklingen beskrivs alltså i den här podden, och det är otroligt pedagogiskt gjort alltså, på engelska då, så ni kan skicka den till vänner och bekanta också. Ja. Och ett jättetack för allt ni gör. Alltså det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Och någonstans så märker ni vad det här kommer landa i nu. Ja, motsägelsefullheten i medierna. Kontrollen över Jallarhornet. Beteendet hos den folkvalda representationen. Och så vidare. Det här blir precis vad det ska. Och det kommer att bli bra. Den här planen håller streck på verkligheten. Och målet, ja, det är att ta bort den djupa staten. Det är vad det handlar om. Ja, och vi har ju flaggat i en halv jävla evighet, eller tre kanske, rent utav. Jag vet inte hur länge, men i alla fall, vi har ju sagt att upp ur hålen på Estonia så kommer det att komma ljus från verkligheten. Så är det bara. Och det visar sig nu att det här lilla hålet i frammen då, eller i fören heter det, frammen säger jag då som. Ja. Och ja, det visar sig då att den här rampen har avlägsnats ändå. Alltså det är ju lite så här färdigt, ett jättehål där. Hur gick det här till egentligen? Och varför har ingen sagt någonting? Är det någon form av mörkläggning i bakgrunden på det här? Har det varit någon planering? Fast det någon anledning naturligtvis? Kan man misstänka att det borde ha funnits om de väljer att börja mörka ur haveriutredningen? Och den här haveriutredaren där, Hirschfeldt. Tyckte han inte själv att det här utredningsdirektivet var lite märkligt, att om det var någon militär transport som transporterade militär materiel? Ja, jag vet inte. Man skulle ju kunna tro att en oberoende utredare skulle kunna tycka att det spelar väl för fan ingen roll vad det var för typ av fordon. Det är ju frågan om vad gör de här egentligen och varför? Ja, och på så vis kan man väl tänka sig att de inte åkte militärmålat med gulsvarta skyltar. Det kan ju inte ses som särskilt häpnadsväckande. Redan där alltså, redan där. Mm.
Ja, det var någonting. Det har varit några krafter i rörelse under lång tid för att motverka det här. Mycket lång tid. Det är svårt att veta exakt vilka parter som har gjort vad med vilket syfte. Det ska man ha klart för sig också. Hur är det med Deripaska? Hur är det med Bilbar? Mm. Hur är det med de här värsta dårarna på de amerikanska tv-kanalerna? Mm. Det där är konstigt egentligen. Mm. Ja, ja. Men inom kulissen så förstår man att man ska infiltrera det. Men om man ska motverka hela systemet så förstår man inte det. Kanske, kanske inte. Man vet ju inte riktigt. Man kan ju bara ana. Ja, eller hur? Och ja, har vi undersökningarna år 2021 upptäckte haverikommissionen att den sedan 1994 fastgillade rampen nu stod på havsbotten bredvid fartyget. Det var en rejäl ström där, ja, ut från Finska viken eller motsvarande, eller kanske åt andra hållet då till och med. Jag vet inte. Fokus Estonia kan idag publicera, det var 32 minuter sedan jag delade den där, och de delade väl den där igår, vill jag ha för mig då. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Ett dygn sedan alltså. Då. Och jag stod på havsbotten helt enkelt. Och de visar då att en hemlighållen operation genomförs på Estonia efter att ombordkörningsrampen tagits loss från vraket. På bilderna syns bland annat en ledningsslang, vajer eller något sånt där, som ligger ovanpå rampens framsida. Den kan endast ha hamnat där efter att rampen ställts på havsbotten vid sidan av fartyget. Även om statliga haverikommissionen hade filmat den här vajen, trots löften om allt filmmaterial skulle offentliggöras, så har endast 7 timmar och 48 minuter av totalt 26 timmar film publicerats. Och då får man ju, ja, helt enkelt dra slutsatsen att det som inte har då offentliggjorts, det var inte värt att offentliggöra med avseende på det syfte som man hade med den här undersökningen alltså. På något annat sätt går det inte att tolka det där på. Det är helt omöjligt. Ja, det är ju lite märkligt kan man ju tycka att det går så snabbt att förstå det nu för tiden för många. Men bilderna av vajern på rampen finns i det filmmaterial som ännu inte har offentliggjorts alltså. Fokus Estonia har också identifierat en ledningsslang vajer som går in på Estonias bildäck. Konstigt, kan det funnits något där? Ja, jag vet inte. Det kan ju vara så. Man har kanske försökt dra ut någonting. Mm. Kanske när man har gjort det kan man ha blivit störd. Kan det vara så? Hur är det där egentligen? Det är väl när man försöker sopa igen spåren som det skiter sig, tror jag. Det brukar vara så. Mm. Utan det är bättre att låta dem hållas lite grann, så får de köra fast ordentligt. Mm. Och då kommer det bli en jävla massa människor som blir snacksaliga helt plötsligt. Kan någon ha tänkt på det här? Kan det vara avlyssnat? Kan någon ha avlyssnat avlyssnarna? Mm. Men då måste man i alla fall ha tillgång till transmissionen. Det är helt säkert. Det är helt säkert, ja. Leve, leve, leve. Amerikanska justitiedepartementet i det fallet i alla fall. Jaha, och man börjar en ny undersökning då i juni 22 med prioritet ta prover från det här objektet för att fastställa syfte och ursprungligen att man bör göra det. Alltså. Och man uppmanar nu
att man ska offentliggöra samtliga aktörer som opererat på Estonia efter 96 och vad syftet med det har varit egentligen. Och om så inte sker skapas en juridiskt orimlig situation. Staten har uppenbarligen tillåtit hemlighållit att vissa personer eller entiteter med okänt motiv kränkt den så kallade gravfridslagen. Samtidigt åtalar staten journalisten Henrik Evertsson och filmoperatören Linus Andersson för att då de har filmat för allmänhetens okända och oträdda hål med syftet att öka klarheten kring Estonias förlisning. De har kränkt samma lag då. Jaha. Ja, det kan det vara så att man liksom har gjort det här för att låta dem... Det är något kvar på den här båten alltså. Mm. Vad kan det vara? Hur länge höll den där som... Var inte någon sån där lirare i Sollentuna trakten vid någon sjö där eller något? Som fiskar med magnet. Fick upp någon sån där grej va? Som bara... var inte så lätt. Eller svårt med att och göra ren den där så. Var den nästan brukbar igen också. Mm. Det brukar ju vara så med militärmateriel. De är ju gjorda för att tåla påfrestningar, motstå korrosion och sådana grejer. Mm. Kan ju vara ett extra bra tillfälle och kanske göra sådär att man låter dem som vill röja bevis, försöka röja bevis och sen så skrämmer man bort dem när man väl har fått dem på plats och så, fått då ovedersäglig dokumentation på vad de håller på med. Och det är inte så att de kan röra sig i bilen med biltelefon utan att vara under uppsikt. Nej. Det är det där med data, ja. Mobildata som blir problemet där, ja. Jaha, dessa och flera andra fakta och bildbelagda uppgifter presenteras i rapporten 2022 Estonia-utredningen initiativ då, fast på engelska då, som finns på hemsidan fokusestonia.se. Rapporten presenterar även konkreta förslag på utredningsåtgärder som Statens haverikommission bör ansvara för vid sin nya undersökning sommaren 2022 nu alltså. Och vän av ordning undrar väl då stillsamt, hur kommer det sig, eller violblygt skulle jag nästan vilja säga, hur kommer det sig egentligen att man inte riktigt har genomfört det här på ett sätt som kanske hade varit mer moraliskt smakfullt, om vi säger så, i allmänhetens ögon. Ja, den bittra och kanske till lite mer viss och bistra verkligheten. Den är ju vad den är nu alltså. Det kanske är så att man måste plocka ner det här på djupet. Ja. Det är liksom är samma som med alla andra aktörer här. De här krafterna har funnits länge. Man kan säga att en av de största anhängarna till frihetskriget var Gustav III. Sen må det ha varit på en rad andra sätt, på ett vis som kanske inte med dagens mått med att vara helhumanistiska, om vi säger som så, eller så att säga. Ja. Främjande för allmänheten i någon stor utsträckning i vårt fall, kan man säga. Så det här har hållit på väldigt länge. Det är ju bara så alltså. Men det kommer vi tillbaka till flera gånger. Och när vi ändå var uppe i Indien och pratade om människor beter sig då, så kommer frågan uppe i Sundsvalls tidning då att ingen kan svara på den här frågan. Vad kostar sjukhusen? Ja, det är ingen som vet det. I det här klimatet som samhället befinner sig i, så då kommer ju naturligtvis den uppenbara slutsatsen direkt upp hos de som tänker till lite. Att det är ju naturligtvis för att varenda giribuk inom förvaltningen ska kunna sko sig i en eller annan omfattning i det här. Jag menar, de tillsätter någon utredningskommitté där. Ja, och sen sätter de sig själva, eller ber någon annan sätta dem i den här utredningen, och så ut och går arvoder. De arvoderna är ju förmodligen ganska rundligt tilltagna i de tillbeslutande delar i alla fall, skulle jag våga påstå.
Det verkar vara precis som försvaret det där alltså. Det finns en administration som är närmast ohemult stor i förhållande till den verksamhet som bedrivs. Jag kan ju nästan säga att under invasionsförsvarstiden då, alltså om vi säger så här fram till, om vi säger 90 där omkring då, så är det lite efter. Så kan man väl nästan säga så här att med relationen mellan antalet alltså skrivbordsmaskinister och operativa människor i fält då alltså. De som är ute på trupp. Det har blivit lite förskjutning där skulle man kunna säga. Och det har inte nödvändigtvis varit skrivbordsmaskinisterna som har krympt i antalet. Inte någon stor utsträckning här. Så nu har vi liksom en hel försvarsmakt bestående av byråkrater i princip. Det verkar inte så bra. Faktiskt. Men nu får vi ju en så att säga lite annan ja, jag hoppas säga nya befälsordningen, men det var ju då det. Men ja, som sagt, de ska göras om det här nu på något vis. Anpassas till det internationella lustigt nog. Det kan vara praktiskt kanske i det här. I tider som dessa, speciellt skulle man väl kunna påstå. Ja, ja. Men i Sundsvall kan man alltså inte tala om vad sjukhusen kostar egentligen, och det säger väl egentligen allting som behöver sägas i det här. Det liksom, man ska väl säga så här att man behöver inte vara någon världsmästare på kostnadsintäktsanalys för att förstå att så här kan det ju inte gå till bara. Det är ju helt omöjligt. Ja, men ändå så ändå. Det går till så här alltså. Ja, och som sagt, i Norrland har vi och allt det här. Det är ju som det är, det vet ni alla. Och många tycker ju att det här är lite sådär tråkigt att det ska behöva vara på det här viset och så. Och det ska ta sån tid och så vidare här då. Men det är ju en gång så att det går inte att gå in och döda Hillary Clinton och så hänga henne och sådär. Alltså det är en naivitet som gränsar till, ja, vad ska vi kalla det för, sinnesfrånvaro. Då är man inte vid sina sinnesfulla bruk om man tror att det går att göra så. Det är så naivt så det liknar ingenting alltså. Det här måste ju rotas ur alltså. Rot alltså. Rötterna måste ur. Och det beror ju på hur långt det här har hållit på. Och om vi kan dra det här bak till vikingatiden, ja, då får man ju se att det har varit en stund. Då är det ju snarast en fråga om vilka går att använda överhuvudtaget. Resten får nog gå för vad de, ja, åtminstone har underlåtit att säga, bort till då vad de uppenbarligen har gjort. Så. Men resten är ju alltså riktigt olämpliga att sitta inom den typen av förvaltning. Det är bara så. Och det finns inget mer att tillägga i den delen. Så. Och ja, vad ska vi säga? Malin Falk, Gramer, är inte bekant för mitt vidkommande i och för sig. Sjuk i covid 3 gånger. Det har varit helt vidrigt. Och ja, vad ska vi säga? Det var till och med jättekonstigt, tyckte Erik Dura. I februari 21 insjuknade Malin Falk, Gramer, återigen i covid-19. Då var jag sjuk 8-10 veckor men blev återigen frisk innan sommaren och mådde bra under en period. Men jag fick konstaterat covid-19 igen i februari i år. Och jag har ändå tagit alla sprutor. Det är faktiskt helt sjukt och jättekonstigt. Ja, verkligen. Jättekonstigt. Och det är där vi står ungefär. Va? De här människorna som, nu behöver vi inte liksom skriva henne på näsan att hon är helt dum i huvudet liksom, för det kan ju mycket väl vara så att hon faktiskt gör det här med ett syfte att folk ska tycka så där jävla korkad kan väl ingen vara, va? Det måste väl vem som helst begripa att det här är ju något annat, det är ju någonting som inte stämmer i det här. De här jävla vaccinen verkar helt tröstlöst värdelösa och så vidare och så vidare. Och det här måste man liksom förstå här någonstans, att det kommer inte att gå av sig själv, och den djupa staten kommer inte lägga sig ner och ge upp och säga en dag liksom att okej, ledsna, vi gjorde fel, ja, nu fortsätter vi och gör som vanligt igen, det är i alla fall vi som har makten och så vidare, så här. Men det går inte så, det kommer inte fungera. Nej, och de kommer inte göra så heller. De vet vad som krävs i andra änden. De vet att befolkningen inte tolererar den här typen av förehavanden,
av folkvalda. Alltså en svensk har ju den fördelen. Dels är den pacificerad så den inte håller på. Den går inte att lura till liksom att ställa till kris och krig på gatorna. Så där. Den kommer inte att fungera. De är för egennyttiga och lata liksom. Så det kommer inte att gå. Mm. Och det är bra i och för sig då. Men samtidigt är det så här att samtidigt som de gärna lurar andra för att vinna själva så accepterar de fan i helvete inte att bli lurade själva på det viset. Alltså, de tycker de har betalat skatt och så vidare. Sen är att de inte begriper vad pengar är. Så, det är så pass. Men ja, det blir ju liksom någonting som man får så att säga lag efter läge till då. Att man måste tänka på att det finns en viss socialpsykologisk disposition hos befolkningen och det måste man hålla sig och rätta sig efter. Och amerikanerna har en idé om att ja, det är verkligen America first, alltså det tilltalar dem. Och sen om det sker på bekostnad av alla andra så visst, det är klart det gör det. Det fattar de ju, men det är så det ska vara. Och jag är inte övertygad om att det är sådär jättelyckat. Men det går som sagt inte att ta på en gång alltså. Det går inte. USA har varit en verkställande handen åt den djupa staten hela tiden i det här. Hela tiden från början till slut. Och det kommer vi tillbaka till idag och vi kommer tillbaka till det nästa gång och så vidare. Men som sagt, det finns säkert ett antal människor som tror att den 8, 9, 10, 11, 12, 13 och så vidare. Sprutan kommer att ordna det här som intellektuellt dött sedan starten liksom. Och bygger på att man har en icke-fungerande kontrollprocess i sammanhanget. Så om man ropar på, får man svar, skulle man kunna sammanfatta PCR-testet som. Ja, jaha, sunt förnuft då. Urban har en liten inlaga i saken och USA är liksom, eller var övertygad om att Biden självsäkert och lugnt skulle leda landet, men det finns det flera tecken på det här ledningsmisslyckandet. Ett av de grundläggande problemen i det här är att Biden är så långt ifrån en ledare som man någonsin kan komma, vilket alla som har någon form av förståelse för verkligt eller naturligt ledarskap ser på sekunden alltså. Han är inkarnationen, han får ju snudd på Göran Persson eller Carl Bildt eller någon annan svensk politiker att framstå som en ganska altruistisk och offervillig individ alltså. Det är väl lite så va. Men han kommer ju alltså från New Sweden så det kan ju bero på det då. Kanske. Ja, och det här är ju liksom det här, då finns det tecken på att det här ledandet då, eller ledningen har misslyckats. Alltså, Biden är chockad över det hela, alltså hans omdömen hos befolkningen, ja, det är värdelöst alltså. Det har aldrig varit sämre hos någon president tror jag. Och det här säger NBC då. Biden beklagar misslyckandet och anklagar då främst demokraterna för att inte vara tillräckligt aktivt skyddade då. Och inför en rad katastrofer och olyckor ser han hur hans omdömen eller betyg då sjunker och ja, han tror helt enkelt att han har otur och hans oro förmedlas till hela partiet och det sprider sig och genomsyrar hela partiet. Och det är klart, om han tror att han har otur, det är klart att om man vet vad tur är då, att omständigheter kommer till förberedelse, då blir ju otur lite sådär, men skulle du kanske sitta lite mindre i källaren i Delaware då på helgerna och kanske göra lite mer istället för landet möjligen sådär. Men som sagt, Biden har, eller underlivsporslinjen har, eller residenten om man vill kalla han så också. Och han har då, den uppgift han har alltså. Och ja, det är en lite sådär halvbister situation för herr underlivsporslin alltså. Och ja, han försöker återvinna väljarnas förtroende genom att övertyga dem om att han med säkerhet kan leverera det ledarskap som utlovas till honom. Eller utlovas av honom till under kampanjen alltså. Det berättar då källor nära presidenten nu. Och ja, jag vet inte om det är det tecken på att det är bra då, eller är det tecken på att det är något han säger som han ändå inte kommer att göra. Kan det vara det? Vad sa Mike Pompeo? Han sa någonting om att vi gör ju alltid tvärt emot. Alltså det var annat för vår administration gjorde ju det vi sa. Vi sa inte så mycket som de gör här nu, men det gjorde det. Men å andra sidan så uppfyllde vi i alla fall det. Och att inte göra det innebär ju någonstans att förtroendet faller. Det verkar vara precis det som Joe Biden ägnar sig åt hela tiden.
Är inte det märkligt? Mm. Samtidigt som hela gänget runt honom har fått dit honom på plats alltså. Och gjort han till resident. Gör allt vad de kan för att sopa igen. Det här med valfusk och så vidare. Utredningar med Russiagate och så vidare. Tänk om de har varit avlyssnade. Ja. Och dokumenterade hela resans gång. Och allt detta dokumenterande och all den verksamhet som har bedrivits hela tiden har varit vad som har eftersträvats och syftats till alltså. Tänk om det var så. För det kanske var enda sättet att komma ner på djupet i den djupa statens administration och byråkrati. Kan det vara så? Det skulle kunna vara så faktiskt. Vi kommer nog få se hur det är, och jag tror att håller man sig till den tesen så kommer man inte bli så besviken. Jag tror att strategerna klarar av att räkna ut sådana grejer. Jag skulle kunna klara av själv att räkna ut det. Mm. De är många och jättestora datorer. Så är det bara. Jaha. Det är, jag vet inte vad jag ska göra, säger en, ja, vad ska jag säga, en representant då i kongressen av James Clyburn. En demokrat från South Carolina vars stöd i den demokratiska primärvalen 2020 och hjälpte Biden att rädda sin kandidatur. Men jag vet att röstsiffrorna har fastnat på ett ställe och har inte förändrats på väldigt länge. Alltså, han, det är lite grann så här, vi går till botten där vi står med flaggan och går i topp. Liksom. Mm. Ja, det verkar lite tjurigt det där kanske. Sådär. Ja, det är inte en chans att de klarar av att rädda varken kongress eller senat när mellanårsvalet kommer. Och frågan är vad som kommer innan. Om det kommer något innan. Men i november är det slut. För gott med det här. Men då måste en hel rad andra saker sitta på plats också. Mm. Annars blir det katastrof. Mm. Men det kommer att sitta på plats. Ni behöver inte oroa er för det. Helt säkert. Jaha. Och Nordryssland. Nordryssland alltså. Nordpunkt alltså. Jaha, vad ska vi prata om då? Vi ska prata om vapensystem alltså. Och ett HIMARS-system kan avfyra 22,7 mm raketer var femte minut. Avfyrningsräckvidden för sådana missiler är 70 km, det vill säga från det territorium som kontrolleras av Kiev kan ukrainska militanter eller miliser nu nå Donetsk och gränsregionerna i Belgrad, Bryansk och Kursk regionerna. HIMARS kan också avfyra projektiler med längre räckvidd på 500 km, alltså 50 mil. USA kommer inte att leverera denna ammunition ännu, men om sådana missiler ändå träffar Ukraina kommer inte bara Bryansk, Kursk och Orel utan även Voronezh och Smolensk, Kaluga och till och med Moskva-regionen att vara i det drabbade området. De amerikanska myndigheterna hävdar att Ukraina inte kommer att använda HIMARS för att beskjuta rysk territorium, men i praktiken erkänner inte Washington och Kiev till exempel Krim som ryskt och motsätter sig inte attacker mot de befriade regionerna i Ukraina då, Donetsk och Lugansk och Donbass-regionerna där. Mm. Det kan bli lite spetsigare ändå alltså. Mm. Sådär. Men annars sidan finns det luftrumsförsvar alltså. Mm. Och annars kan de ju sälja dem på svarta marknaden. Så kan gangsterlassarna försöka sig på elledningen med de där. Ja, ja. Mm. Sådär alltså. Faktiskt. Och Victoria Nuland ignorerar en inbjudan från parlamentariska kommissionen att undersöka verksamheten i de amerikanska biologiska laboratorierna. Detta ja, bekräftar väl att det kanske inte är riktigt som ja, man riktigt har redovisat. Alltså man har ju sagt att de förvisso finns. Alltså, men tänk om de här har varit och städat där under de här. Men de har varit under uppsikten 2014 alltså. Ordentligt av då ryska underrättelsetjänster. Varför gjorde de så? Det är
Det är lite grann som de där 2000 mulåsarna. Vi kommer till det också. Och det här med skådisarna, alltså det är ju konstigt faktiskt. Och vi var väl många som tyckte att det var roligt med Vladimir Putin och ja, Oleg Deripaska där. Det var väl så. Vi tyckte det var lite kul det där med bläckpennan ju. Då skrattade vi ju lite, tyckte det var skojigt. Men samtidigt och efter tredje gången eller fjärde gången man såg den där så... vet du fan alltså. Vet du fan vad det där är för någonting alltså. Ja, helt klart var det ju att Deripaska skulle ju liksom märkas ut som ett riktigt hatobjekt, det var ju så. Och varför skulle han möjligen märkas ut som ett riktigt hatobjekt för? Vad kunde syftet vara med det? Alltså, vad hände 2007? Det är ju en lite bra grej så här att tänka på. Och varför just det här med Oleg Deripaska då? Ja, för han är Sundsvalls oligark förstås. Givetvis, han är ju närmast en svensk angelägenhet i det sammanhanget. Och han har nog tassat runt och gjort en del grejer alltså. Och då kan man säga så här. Strabag är ett multinationellt österrikiskt företag och byggnadsföretag då, konstruktion och byggnadsföretag eller anläggnings- och byggnadsföretag. Företagets huvudkontor ligger i Wien, men huvudverksamheten finns i Villach. År 1995 förvärvades det tyska byggbolaget Sublin. Strabag-koncernen hade under 2012 närmare 77 000 anställda. Och ja, det där är lite speciellt får man ju säga så här. Och det är ett av de största byggföretagen i Europa. De har pysslat till exempel att bygga underjordiska anläggningar och såna här grejer. Det är jättestor, alltså, ja, mellan 50 och 100 000 anställda. Det är ju liksom rätt så rejäl pryl alltså. Och mycket, mycket, mycket större än vad Skanska och såna här är alltså. Enormt mycket större. Det är lite speciellt. Och de har då... ja, det är det största byggföretaget i Österrike och de största byggföretagen i Europa. Företaget är aktivt på sina hemmamarknader i Österrike, Tyskland och alla länder i central, öst och Sydeuropa, sydösteuropa, på utvalda marknader i Västeuropa, Arabiska halvön samt Kanada, Chile, Kina och Indien. På dessa marknader har Strabags dotterbolag då och verkar på projektbasis. Och 2007 då, i april hände något lite latch och sådär, för då dök det upp en lirare där och köpte 25% av det här bolaget och, ja, för 1,05 miljarder euro, alltså 10 miljarder spänn. Han hette då Oleg Deripaska. Han var ju köptagen vid den här tiden, alltså det här året. Ja. Det var samma år som han förvärvade Kubal. Tänk alltså. Samma gubbe som alltså snor pennan av Vladimir Putin. Han hade bergs inte råd. Och han såg inte att de filmade det heller. Efter han hade sagt att han hade skrivit på fast han inte hade skrivit på. Men så kan det vara. Så är det nog faktiskt. Ja. Vad gör han för någonting den här då? Det är Paska. Han kanske ägnar sig åt någon form av saneringsarbete i anslutning till de här företagen. Kan det vara så att han försöker röka ut korruption i anslutning till dem? Kan det vara det han håller på med i Calcutta? Han fick ju bra räckvidd på den typen av insatser om man förvärvar det här Strandberg. Just det, det är ju ganska sådär, de länder om man tänker sig då, alltså, ur ett annat perspektiv kan man ju säga så här då. Om man ska sanera den djupa staten, är det bra då att ha då ett av de största byggföretagen, eller kartläggande djupa staten, det största byggföretagen i Europa?
Europa och så att säga finnas i Österrike, Tyskland och alla länder i central, öst och sydösteuropa, på utvalda marknader i Västeuropa, på arabiska halvön samt Kanada, Chile, Kina och Indien. Skulle det kunna vara en bra grej att känna till då, eller vad den djupa staten har för greningar och såna grejer? Det är en form av informationstjänster där, och så kan man ju vända på det en vändning till, och så kan man ju säga så här, men finns det ingen risk att han prövar? Han är ju känd för att vara en ohederlig tjuv, och det har ju alla sett, för han stal ju Putins penna. Så att han försöker mutas, det får man ju nästan ta för givet alltså. Det kan man nästan anse ligger i arbetsbeskrivning för att gå runt och oligarka sig, som vi sa. Mm, kanske är så. Vad gör en oligark? Han mutar sig ju, ja. Men det är det han gör. Ja. Men frågan är vad han mutar och varför? Mm. Vad ska det vara bra att veta för? Eller var det bara för att tjäna de här stålarna? Alltså? Mm. Ja, men andra pengarna har han. Om vi säger då att han köpte, men var ju 10 miljarder spänn då, som var förmodligen inte så där skitbilligt då. Och han har säkert gjort några förvärv till alltså. Och han har säkert gjort det här på så vis att det ska liksom fylla ett syfte. Är det ens säkert att det var möjligt att göra de här nästan vad man kan kalla för fientliga förvärven? Utan att ha hjälp från insidan, alltså de som försöker förhindra den här typen av fientliga förvärv. Det måste funnits några på insidan av Stockholmsbyråkratin också, som har verkat under lång tid för att motverka den här typen av verksamhet. Mm. Som den djupa staten bedriver, det måste ha funnits på insidan. Man måste ha förstått det, tror ni inte det? Ja, det kan vara så. Mm. Och nu är det många som undrar hur fan också jag suddar det där liksom. Nu är den enda frågan egentligen. Hur jävla länge har jag varit övervakad? Fan. Har man gjort något jävla dumt sista eller senaste åren? Mm. Ja, det lär ju resandens ensak utvisa. Så att säga, det var ett jävla shoppande 2007 på Dere Paska med andra ord. Och ja, som sagt, man bygger tunnlar då i det här sammanhanget med det här bolaget. Mm. Också. Mm. Ja, det är ju fantastiskt alltså, måste man ju säga. Det är fantastiskt. Ja, det är... Naturligtvis var det ju, det här byggföretaget var ju alltså nazistkopplat, så det bara räcker att bli över. Men det gäller ju att hålla saker för vad de är idag i just den verkligheten. Det är viktigt alltså. Det är jätteviktigt. Ja, och en skådis är ju en skådis. Och Hugo Muning kraxar då i det här visdomens träd, eller med livets träd där, Yggdrasil. Mm. Och så springer han jävla rätta till oss. Men han har inte så mycket chans, den här Hugen och Munen i farten. Det har han inte. Mm. Och nu undrar Hugen och Munen försynt då om det här historien med den här politiska vilden då i... ja, hur är det där egentligen? Hur är det där egentligen? Mm. Den där Amine, vad heter hon? Mm. Det är konstigt det där alltså. Tänk att figurera på bilder på internet. Med YPG-stjärnan i bakgrunden och med någon Kalashnikov där. Och... ja. Konstigt. Så åkte hon ur. Hon blev politisk vild alltså. Mm. Vad heter han, Etzler, där pratade om det där? Mm. Hur var det där egentligen? Gick det där till? Alltså, visste de inte. Förstod de inte. Är inte det där lite övertydligt? Vilken sida kan hon egentligen vara på i det här? Ja. Kanske kom de på att de hade åkt på en blåsning. Ja.
Ja, ja, det kan vara så, kan det vara. Jag har inte sett att det är så, men det skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så faktiskt. Festligt i alla fall. Jaha, en, ja vad ska vi säga egentligen då? Betedde sig groteskt. Fick sparken från Ericsson och jag vet inte. Man kan spekulera och man kan tro lite. Syndabock för att täcka över ett större sammanhang naturligtvis. Men det är väl rätt givet. Och toppchefens beteende har kostat Ericsson pengar, säger man från bolagets sida. Och så här. Ericsson ska också enligt tidningen ha tvingats till uppgörelse med två personer som valde att lämna koncernen på grund av toppchefens beteende mot dem. Ytterligare ett liknande fall där Arun Bansal uppträtt olämpligt och som kostat Ericsson pengar går enligt artikeln längre bak i tiden. Och ja, gällande Arun Bansal har vi som sagt haft en dialog kring hans operativa kvaliteter sedan lång tid med företagsledningen, säger Per Norlander, koncernfacklig förhandlare för förbundet Sveriges ingenjör till Ericsson på DI då. Jaha, och Arun Bansal tjänar enligt årsredovisningen som tidningen hänvisar till nästan 30 miljoner kronor 2021 och drygt 22 miljoner året dessförinnan då. Och Ericsson avböjer att kommentera DIs uppgifter. Möjligtvis kan ju den här Arun ha någonting att förmäla vidare. Mm. Och det kan ju vara så alltså att man är tvungen från Ericssons sida snart att kommentera det här vidare. Mm. Och det kan ju i sin tur föra med sig då när man kommenterar det där. För då har ju Ericsson naturligtvis skrivit på en handling då där, tillsammans med den här Arun då. Någon form av förlikningsförhandling där man fått yppa det ena och det andra. Mm. Men det kan man ju tvinga fram från andra hållet och han behöver ju bara käften än så länge. I så fall. Det kan ju vara så också. Det finns lite olika sätt att spela det där på. Men att det spelas, det är helt säkert. Vem som gör vad och varför, det är inte alltid helt givet. Eller vad man tror det är först. Jaha. Och ja, det här med valfusket i USA. Det är ju lite sådär, vi har ju tagit upp det tidigare då, att man har ju liksom erkänt det här nu. Och nu är det flera som erkänner att de har medverkat i det här. Och då spelar det ju inte stor roll om de har tagit upp då i domstolar hit eller dit alltså. Jag menar, de här människorna erkänner valfusk och det är klart att folk, ja, talar ju om det. Då går man till den rättsliga vägen med det erkännande liksom och så att säga, då blir man lagförd för det då. Mm. Men då är det ju i den meningen, om de kan bevisa att de har gjort det, då är det ju som det är liksom. Då är det ju inte skitlätt då för ja, den djupa staten att bromsa det här alltså. Nej, det var ingen valfusk, så om du säger att du håller på val, men jag kan visa här, titta här. Jag kan bevisa att jag har valfuskat. Eller hjälpt till med valfusk. Så här gjorde vi. Mm. Jaha. Är det inte jag på bilden menar du här? Det här är min bildtelefon. Den är avlyssnad eller sett. Mm. Mm. Och inspelad. Och alla jag har pratat med finns med på den också. Mm. Ja. Och nu börjar det gå så långt så det går inte att nobba det där. Så det finns i mainstream media också. Eller ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedia, journalisterna. Ja, det säger bara vad det säger helt enkelt. Det går inte att komma undan nu längre. Så det kommer en domare som kommer kliva fram. Mm. Annars får man tvinga fram en som gör det. Och går inte det, ja. Då finns det alltid den sista utvägen så att säga. Och på tal om det här med geografisk mobildata och muler då, så har myndigheter i Sverige och Migrationsverket i synnerhet, har de telefonnummer till de här migranterna som kommer hit? Får de någon telefon eller har de en skyldighet att uppge telefonnummer som de går och når på hela tiden? Sen kanske inte myndigheten ringer hela tiden, men det beror väl på om de möjligen har koll på ett telefon eller inte i så fall, skulle man väl kunna säga. Mm. Det är nog inte så att de släpper någonting vind för våg. Nej. Det är liksom inte, aldrig lägga för dem på det viset. Skulle jag där påstå faktiskt.
Jaha, och nu kommer det fram att de här vapnen som skickas till Ukraina kan falla i fel händer och hamna på svarta marknaden alltså. Och då är det ju bra att de här vapnen tas om hand då av, ja, någon som tar hand om dem så de inte hamnar på svarta marknaden helt enkelt. Och om det är så att man riskerar att de här vapnen hamnar på svarta marknaden, då vore det ju inte ens att gnälla på Ryssland för att de tar vapnen som ska gå till ukrainare som ska skjuta på ryssarna. Det går inte ens att gnälla där, för uppenbarligen när kriget tar slut och så här vidare så säljs ju de här. Men i verkligheten är det så att de säljs ju direkt om de skulle. Alltså de människorna som krigar där, de har ju en lön. Kommer de över liksom en batch med vapen, då slutar de kriga för lön tämligen omgående och sadlar de till vapenhandlare. Alltså, vad fan, kom igen nu. Det är ju liksom stålarna de krigar för. Och de kan få stålarna utan att kriga. Undrar vad de väljer. Det är fullkomligt oklart alltså. Ja, det är ju som det är, skulle jag vilja påstå. Men kriminella grupper har redan ögonen på de här vapnen, säger en tjänsteman till Anglo-American Press Association i Paris då. Och det här gäller alltså de vapen som Washington och allierade skickade i Kiev. Och de kommer alltså hamna på den globala svarta marknaden alltså förr eller senare. Det är alltså Interpols generalsekreterare Jürgen Stock som säger det och på onsdagen. Och det här är lite anmärkningsvärt. Alltså Interpol, vet ni mer då, en av de grejer som är en riktig käpphäst. Jag ber er slå upp Interpols chefer och titta, och glöm nu inte att konstatera vem som är ständig eller hedersordförande sådär, som sig bör, alltså en riktig Stockholmsbyråkrat alltså, ja, bland alla jävla nazister och krigsförbrytare och vad fan det som har varit chef för den där jävla organisationen. Och det är klart, de måste ju ha en internationell polishistoria eller en övergripare som ser till att det går rätt till helt enkelt, så att de globala handelsintressena inte lider någon ekonomisk skada. Det tror väl fan det. De är inte efterblivna på det viset alltså. Ja, och så får man ha några lager emellan som tar smällarna helt enkelt. Stock uppmanade Interpols medlemsländer att aktivt samarbeta för att spåra de här vapnen som levereras till Ukraina. Och tillade att det som levererar vapnen borde spela en viktig roll i den här ansträngningen. Interpolchefen sa också att han förväntar sig att en våg av inte bara handeldvapen utan tunga vapen kommer att översvämna den internationella svarta marknaden så snart konflikten mellan Moskva och Kiev tar slut. Det här måste man skriva för att det ska låta som något. Det är ju naturligtvis precis som jag säger, att det är på så vis då att är det så att de kan tjäna pengar direkt, så tjänar de pengar direkt. Alltså de tänker inte gå och vänta på att någon jävla konflikt tar slut och går åt ena eller andra hållet. Och är det så att de befinner sig på den sida som med absolut störst sannolikhet kommer att förlora, ja då blir de inte mindre benägna att sälja vapen och dra därifrån, om vi säger som så. Helt säkert. Ja, när väl vapnen tystnar kommer de illegala vapnen att komma. Det vet vi från många andra konflikter. Brottslingarna fokuserar till och med nu på de här. Ja, redan nu alltså. Och tillade att de kriminella grupper skulle försöka utnyttja dessa kaotiska situationer för att få tag i vapnen som används av militären, inklusive de här tunga vapnen alltså. Inget land eller region kan hantera det isolerat eftersom dessa grupper verkar på en global nivå. Det är någon slags globalister de också, alltså de här vapenhandlarna också är det. Ja, men det är inte det sådana familjen Khashoggi eller Hariri och sådana, inte det sådana också? Inte det sådana figurer? Det var inte de som höll på när ambassaden i Irak där och Benghazi och hur man, ja, så att säga, beväpnade då de här sunnisekteristiska extremisterna inför den arabiska våren som rullas upp då enligt, eller efter den nordafrikanska kusten där och sen vidare upp. Var det inte så alltså? Jag vet inte, fan, det var helt konstigt. Ja, det är ju lite som det är i alla fall.
Och Interpolchefen sa också att Europa kan komma att se en massiv inströmning av illegala vapen. Han efterlyste inrättande av ett spår och spårsystem för vapen som skickas till Ukraina och tillade att det var i kontakt med medlemsländerna för att uppmuntra dem och använda de här verktygen. Och vi har inte hört riktigt om Sverige har nappat på det här. Det har man inte, jag har inte hört så mycket om det alltså. För man kanske inte ser den risken. Och i alla fall vill man inte tala högt om den risken. Vänta nu, kan det vara så att den svenska djupa staten ser en idé, en affärsmöjlighet? Först kör man ut och så smugglar man hem dem igen kanske. Eller vänta här nu. Då kanske man inte ens kör iväg dem. Om det är så. Ja, för de finns ju inte här nu. I så fall. Men som sagt, vi får väl se vad som blir beslagtaget i det här. Ja, på frågan om Interpols som Interpol pratar vi om då, som företeelse då, och alla hela människor som har varit där då. På frågan om Interpols potentiella inblandning i utredningen av påstådda sanktionsflykter och penningtvätt och sådana grejer av ryska affärsmän som drabbas av restriktioner i väst, säger Herr Stock då, att hans organisation varken utreder de här frågorna eller deltar i undersökningar av påstådda krigsförbrytelser i Ukraina. Eftersom mandatet då kräver att man upprätthåller strikt neutralitet och undviker all politisk verksamhet alltså. Ja, vad ska vi säga? Ja, det är liksom en lite global struktur då för att underhålla den globala handeln då, alltså på något vis. Mm. Och så fort det kommer politiska intressen i det här så drar man undan tassarna. Mm. Undra om det leder till att de här globalistiska affärsintressena hela tiden använder politiska frågor då. Som metod alltså, för att se till att inte Interpol har en rättslig grund för att intervenera. Kan det vara så? Kan man ha kommit på det liksom? Ligger det invävt i själva systemet eller är det så? Ja, jag vet inte alltså, jag bara tänkt att det är ju en möjlighet alltså, man kanske står lite under beaktande. Jaha, våra kommunikationskanaler förblir öppna för medlemsländer för utbyte av information om krigsförbrytelser. Men vi tittar inte på krigsförbrytelser, inte polar inga utredningsbefogenheter för det, säger han och vidare. USA tillsammans med allierade som Tyskland och Storbritannien har stadigt försett Ukraina med vapen sedan konflikten med Ryssland börjar i slutet av februari. Det mesta av utrustningen har bestått av handeldvapen och bärbara pansar, PV-vapen och luftvärnsmissiler tillsammans med ammunition och bränsle. På onsdagen sa USA att de kan sälja MQ-1C Grey Eagle drönare till Ukraina då, som kan beväpnas med upp till 8 Hellfire missiler då. Och Slovakiens försvarsminister meddelade samma dag att man skulle förse Kiev med självgående haubitsar alltså. Och Storbritannien har tidigare sagt att de övervägde att beväpna Ukraina med flera USA-tillverkade raketuppskjutare då, men behövde först Washingtons godkännande i det här då. De fortsatta vapenleveranserna har fått vissa brottsbekämpande organ att uttrycka oro över vad de här vapnens öde blir egentligen. I slutet av maj sa Europol, EUs brottsbekämpande organ, att till tyska medier då, att vapen som levereras till Ukraina kan hamna i händerna på brottslingar. Byråns chef Katrin de Boll jämför den nuvarande situationen i Ukraina med den på Balkan för 30 år sedan. När Balkankriget ledde till en massiv inströmning av vapen till svarta marknader. Vapen från den här krigen används fortfarande kriminella grupper idag. Alltså. Och det är väl också ganska rimligt att tro det så här. Om det ska finnas ett behov av den verksamhet som bekämpar de här kriminella grupperna, då måste det ju finnas så att säga, ett utbud av vapen också. Mm. Det är ju så.
Jag undrar om de underblåser i alla ändar faktiskt. Det skulle kunna vara så. Det ska nog inte uteslutas att det är faktiskt på det viset att det här går till. Ja, möjligen, möjligen, möjligen alltså. Jaha, och vad ska vi säga om det där då? Att Ukraina säljer krigsmateriel som de har fått vidare på dark web. Då jag kommer fram då i anledning av det här också. Jag vet inte. Ja. Jag vet inte. Och som sagt, det här med valet i USA. Det hoppar lite hit och dit, för det är samma sak. Liksom. Det är bara olika aspekter på samma tema. Med den djupa staten som central instans eller entitet i betraktelsen. Och vi reser frågan, var det bara Perkins Coie som underrättelsetjänstkollektivet hade filial hos då redan 2012? Det var ju liksom inte Clinton som var så jävla mycket på tapeten heller då alltså. Det måste ju varit någon annan som stod för den här skiten. Mm. Och var det verkligen, hade inte Facebook och Google? Och de här, hade inte de någon sån där variant också? Men det var det inte så? På något, alltså det där måste man ju titta efter alltså. Kanske Twitter hade det också. Mm. Ja, det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Och om de har fuskat så mycket med det här med bottarna och sådär. Och nu börjar alternativmedierna skräna om att de vill förbjuda anonymiteten på nätet. Och jävla vad hemskt alltså. Ja, jävla vad hemskt. Vad sägs med öppen identitet och stå för det man säger istället? Ja. Och är det så att det tar emot, då får man väl kämpa emot då, för helvete. Men man ska tänka på sig själv då främst i det här. Och då får man ju välja då. Får man antingen tänka på samhället först, eller också får man tänka på sig själv först. I den meningen. Och tänker man på sig själv först, då kan man ta med fan inte gnälla över utvecklingsriktningen. Om den går en emot sen. Det är bara att inse det. Att då, det är man bara loser ju. Ja. Det var väl inte att gnälla över. Vad fan trodde de att de skulle vinna hela världen? Eller? Men det var ju troligt. Ja, ja. Eller hur? Mm. Konstigt det där. Vad säger Elon Musk? Vad sa han? Han ville ha... Jag skulle ta bort alla bottarna, sa han. Ja, just det. Så var det. Mm. Ja, det är ju bra att göra det bra också faktiskt. Det är nog en riktigt bra grej alltså. Ja. Han kanske kan kolla om det är så att Twitter har någon sån här grej också. Har de haft någon sån här algoritmmaffia från underrättelsetjänstkollektivet sittande? Kan det vara så? Mm. Små fiffiga jävlar. Mm. Ja, det vore ju inte bra för aktiekursen, det kan vi konstatera. Det vore ju tämligen värdelöst om de håller på den strategiska nivån också. Inte nog med att de fifflar lite med antalet följare och såna här grejer. Nej, det verkar kunna vara betydligt värre i så fall. Då har man ju så att säga gjort helt andra saker. Men det verkar ju inte så bra. Ja, vi får se vad det blir av det där alltså. Men ja, speciellt är det allt. Det är ju trots allt så att det här var ju ända bak under Barack Obama också där på Perkins Coie. Ja. Hur var det med Barack Obama här? Mm. Ja, jag vet inte. Konstigt det här. Men som sagt, vi pratar om skådespelare alltså också. Tänk på det nu. Det är mycket som inte är vad det har utgivits för att vara. Det ska man komma ihåg nu. Och det handlar om djupet. Hur djupt går det här? Mm. Jaha. Och Universal Basic Income, IMF, calls for government to subsidize food and energy. Ja. Mm. Ja, det är väl lätt att gå med på det kanske. Men är det någon bra idé i det här systemet? Är inte det bara... Om det är
då allt färre som blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Inte det bara att göra dem ännu rikare och så får de andra överleva på en, ja, en lite längre tid nu då på, i det här systemet. Men det går ju till samma sak i alla fall då. Ja, frågan är om det är jättebra. Jag tror vi skiter i det, va? Det är bättre att växla ner allting rätt mycket istället och sen ska vi göra det ordentligt så att det faktiskt är bäst för alla, så behöver vi inte ha de här fördelningsmässiga katastroferna som vi har på planeten just nu. Det kan vara mycket bättre, tror jag. Eller det är rätt så mycket bättre, tror jag, vågar jag säga också. Och annars är väl medborgarlön i sig ingen... Vi har ju den så att säga realekonomiska produktivitet vi har, eller den realvärdeförädling vi har. Och det, sen är det ju som det är med den saken. Men och fler, det behövs ju inte fler revisorer och fler advokater i så mått, utan det bygger ju på det här tillväxtkravet som systemet för med sig. Intrinsiskt, alltså det inneboende. Ja, naturen och karaktären på systemet, alltså det, räntekomponentens närvaro för betalningsmedlets existens, alltså. Ja, det är ju som sagt speciellt, alltså, men problemet är ju någonstans så här att människor har inte en förmåga att så att säga ses till sig själva och sin egen välmåga, vad som faktiskt den består av. Utan den står istället i relation till individen i förhållande till andra människor i, ur ett konkurrensperspektiv hela tiden. Så, ja. Man är gärna lite hungrig för att alla andra ska få vara hungrigare, helt enkelt. Är inte det konstigt här? Det handlar om självbilden. Den känsla som självbilden skapar. Den kallas för självkänsla. Och den bygger på de känslogrundande värderingarna. Ja. Det är ju så. Svenska avundsjukan, det är Stockholmssyndromet inkarnerat. Ja, är det som det är. Ja, förslag på nya placeringsregler för sjunde AP-fonden, och det här är ju liksom någon form av tralljökande då liksom. Ja, Dagens Juridik. I anslutning till det här IMF-förslaget och så vidare. Medborgarlön. Men alltså, är det ingen som tycker liksom, vadå, måste vi ha pension om det är medborgarlön internationellt och som föreslår från IMF nu? Hur tänker de i Sverige och hur tänker de ut? Varför? Och vad handlar det här om? Det handlar om optik. Det handlar om att folk ska få en bild, en upplevelse. Det är bara individen själv som kan uppleva sina känslor. Ingen annan kan uppleva någon annans känslor. Det går inte. Nej. Och det handlar om att den här upplevelsen ska ställas i relation till omvärlden och skapa så mycket dissonans fast individens själv kan konstatera att det föreligger fakta i målet, alltså. Det är saklig grund, det är sakliga argument. Sen må man ha upplevt, men man förstår ganska snabbt att shit, alltså, så tokigt. Eller också kör man ner huvudet i sanden igen då. Så. Men. Det är som det är, helt enkelt. Ja, ja. Jack Posobiec. Ja. DOJ clears Obama officials of Flynn unmasking. Ja, jävla skit också. Det går åt helvete för Donald Trump. Och jag har inte kollat idag. Så jag, nu har jag en skock sedan i alla fall. Ja, du ser det. Trump, det var ingenting med Flynn och så vidare. Nej, okej. Okay. Det var ingenting med Flynn och det. Det var inte så att det här gick ut på att visa att domstolarna kanske inte är så där helt jävla lyckade.
Men ungefär som det här fiskögat och muta Gulnara Karimova med 4-5 miljarder spänn sådär. Och hela jorden fäller henne för muter i olika sammanhang då sådär. Och hon har någon liten donna där som målis på något bolag där. Och fiskögat, han går ju loss på det där. Det gick inte att straffa honom för Gulnara Karimova. Han var inte mutbar ens alltså. Nej, hon var ju presidentdotter och jobbade inte på någon jävla telekombolag. Ja. Och jag vet inte om den här själva grejen är tillräcklig hint för att folk ska stå att förstå att det verkar inte som att det går skitlätt i alla fall då. Det är klart att inte andra länder kan ha ett land som har ett system där man kan åka runt och muta statsförvaltningar till höger och vänster och hur som helst. Ericsson är på tapeten. Och det går inte att fälla dem för folkrättsbrott och sådär. Det gick ju inte naturligtvis, nej. Men... Och Lundin där, det kommer ju naturligtvis att skita sig. Men vad kommer det här att leda till då? Den sammantagna bilden alltså. Det övergripande perspektivet. Hugen och munnen upp med er. Mm. Ja. Vad kan det här leda till? Jo, det kan leda till att världssamfundet alltså. Eller de entiteter som motverkar den djupa staten. Mm. Tycker att det där är fan rätt så olämpligt alltså. 184 länder, det är ju rätt många av jordens kanske sammanlagt 215 länder man kan röra sig om. Ja. Och då är inte det de här sista då på kanten längst upp där det är ju liksom inte de mest väsentliga och centrala då om vi säger som så. Nej, det är det ju inte. Mm. Det är lite speciellt faktiskt. Det handlar om rättssystemen alltså. Det handlar om att exponera det här för vad det är. Och det är klart att har det hållit på då. I USAs fall är det inte liksom lika illa ställt som det här. Om vi kan ju säga att vi har ju då. Vi hoppar ju tillbaka till Hansan och ja, så att säga. Ja, fram till 1500-1600-talet där. Eller mitten på 1600-talet rent utav. Det är ju liksom. Det är ju lång tid alltså i de här sammanhangen där de här sakerna finns etablerade och sen manifesteras det här big time alltså med nationalstaternas införande vid Västfaliska freden 1648 där och då är ju Stockholmsbyråkratin i fullt svang alltså och då är det ju nära förestående med då det här bankköret då det är ju inte så här skitmånga år efteråt då som det handlar om och det är ju samma personer som finansierar då krigen som startar den första svenska banken i det här. Mm. Det är ju lite tjusigt men det betyder ingenting alls för någon i något som helst sammanhang. Det bara råkar vara så lite så som det kan bli ibland när man har tur. Jaha. Ja, ja. How about fredagsmysen skylt på Donald Trump kommer upp här i flödet också. Jaha, och Kina-Japan förbindelserna är på vid en kritisk brytpunkt då. Ett vägskäl helt enkelt. Och Tokyos handläggning av Taiwan-frågan det är ett allvarligt hot då mot de bilaterala relationerna. Och jag vet inte liksom om man skulle kunna förvänta sig sådär våldsamt mycket mer med avseende på den historiska. Jag har svårt att se liksom att om man tittar tillbaka till det här med Manchuriet och Munkten och Shinzo Abes morfar och de här grejerna. Och man slapp undan krigsrättegångarna till väldigt stor del och det var ju väldigt speciellt av de här... forskningsprojekten man hade med gjorde på människor och sådär var det, är det verkligen glömt överallt där, jag är inte säker på att det är det faktiskt, det kan vara på ett annat vis faktiskt, ja och man kan väl säga så här, Kina och Japans band har ett avgörande vägskäl, alltså Tokyos hantering av Taiwan ifrågasätter allvarliga hinder för bilaterala förbindelser säger det kinesiska sänderbud. Relationerna med USA är inte hela poängen med japansk diplomati. Vi hoppas att Japan kan upprätthålla strategisk
autonomi och visa vision och visdom för att och söka en balans mellan USA och Kina. Endast på det här sättet kan Japan gå framåt, säger en herr Kong då. Kinesiska ambassadören i Japan, Kong Xuanyu, sa på onsdagen att relationerna mellan Kina och Japan står vid ett avgörande vägskäl eftersom Japan i ett uppenbart samarbete med USA allt mer betraktar Kina som ett strategiskt hot alltså. Och frågan är vad som ligger till grund för det här historiskt. Det måste man nog tänka lite på. Och antalet kineser som har fått Serafimerorden är något mer begränsat än antalet japaner, skulle vi kunna säga. Och så har vi kanske varit lite tydliga i den saken i alla fall. Sändebudet från Japan eller Kina då, ja, uppmanar Japan att inte korsa den röda linjen i Taiwan-frågan och varna för en destruktiv inverkan på bilaterala förbindelser om situationen inte hanteras på rätt sätt vid en konferens som anordnas av japanska föreningarna som är vänliga mot Kina för att fira minnet av 50 åren av diplomatiska förbindelser mellan Kina och Japan på onsdagen. USAs ambassadör i Japan, Rahm Emanuel, det är ju en riktig Washington-lirare det. Berömde Japans premiärminister Fumio Kishidas engagemang för att stärka öns nationella försvar på onsdagen under ett offentligt tal i Tokyo sa att Washington var en evig stilla havsnärvaro och energi alltså. Och en växande oro för kinesisk aggression mot ön Taiwan kvarstår, rapporterar Japan Times då. Och ja, under de senaste månaderna har Japan och USA upprepade gånger deklarerat sin avsikt att stärka samarbetet kring Taiwan-frågan vid flera tillfällen. Det var konstigt alltså. Tänk nu igen, alltså det finns skådisar. Vad gör de det här för egentligen? Det har med människors upplevelser att göra, det har med optiken, det har med folkbildningen att göra, det har att göra med att det här är en stingoperations baserad verksamhet. Det gäller att få dem att dyka på Estonia. Det gäller att de ska släppa fast vajrar i de här Ericsson-bilarna. Och försöka släpa ut dem eller släppa bort dem eller vad som helst som. De ska in på bildäcket där och göra någonting. Ja. Vad fan hade bildäcket med allting att göra? Ja, just det. Är de vidlyftiga de här, vad ska man säga ibland, de här konspirationsteorierna eller vad man ska säga. Så det ligger en inte obetydlig fördel i att faktiskt hålla på med det här och sen försöka hålla sig då till vad man skulle kunna misstänka i alla fall för att vara välgrundade argument i sak. Då. Vad är faktiskt och vad är inte så särskilt faktiskt, vad är ett antagande och inte ett antagande. Sådär, det kan vara bra. Och det här med Taiwan, det är ju ett väldigt kacklande om det där skulle man kunna säga. Och ja, som sagt, ja, Asien bör hålla sig vaksamt och undvika hot mot dess svårvunna freds- och utvecklingsmomentum såsom USAs president Joe Bidens politik för att begränsa Kina via sin Indo-Pacific Strategy. Och ja, Biden avslutar nyligen sin första resa till Asien sedan han tillträdde. Hur fan är det där med Biden egentligen, eller underlivsporslinet? Och Kina. Ja, hur är det där egentligen ens? Ja, det kan man ju säga. Ja, det är ju som det är nu faktiskt. Och ja, den här... Sändebudet Kong säger i alla fall att han hoppas att tvisten mellan Kina och Japan skulle kunna hanteras effektivt och uppmanar de två sidorna följa den principiella konsensus som nåtts under de senaste åren om korrekt hantering av känsliga sjöfartsfrågor och andra konflikter och hantera tvister på ett konstruktivt sätt genom dialog och samråd. Och då är kanske inte handelshinder och sådana här ekonomiska grejer, det kanske inte är riktigt den mest tillämpliga vägen. Jag vet inte, men jag tror inte det i alla fall. Kong efterlyste också omfattande kulturella utbyte mellan två länderna för att öka den ömsesidiga förståelsen, särskilt bland de yngre generationerna, för att vända den allmänna opinionens nedgång i den meningen. Och jag vet inte vilka det är som underblåser den här typen av verksamhet. Ja, vi har en liten gökung i boet i det här landet som kallas
SAS, alltså Scandinavian Airlines System. Och det är på en optisk nivå nu som är helt makalös. Alltså. Och nu kommer det fram här då minsann. Alltså, ja, jag vet inte vad jag ska säga här. Fantastiskt det. Nu är det upplevelsen i alla fall total. För det är ingen som kan missa vad det här är för någonting. Och det är på, i Dagens Industri alltså. Och där skriver man så här att SVT påstår så att. Men, och det måste ju vara sant. Ja, och det är kanske, det är med all säkerhet ganska så sant i alla fall det här. Men inte, det står så här alltså. SAS kan få kinesiska ägare vid en kollaps alltså, och det kan man ju säga att det kan man absolut få, det skulle man bli för mycket förvånad om det inte blev så istället, kan man ju dra det. Men i alla fall, nu är det på en optisk nivå som till och med borde göra svenska blindstyrelsen närmast falkögda då. Och den djupa staten har väldigt mycket data på flygresenärer. Vi lägger till så här, man skriver att vi lägger bara till det här till den djupa staten, och det är ju faktiskt så det är, står sen också i den här. Den djupa staten har väldigt mycket data på flygresenärer och resemönster. Eftersom SAS är nära svenska staten innebär det att man kan kartlägga nyckelpersoner, hur de reser och var de reser och när de reser. Om flygbolaget SAS går i konkurs alltså, handlar det här då om, vilket då inte är någon så här exakt jätte oväntad händelse när det sker, så väl sker om det sker. Så ja, riskerar de att få statliga kinesiska utvecklingsbanken CDB som direkt eller indirekt delägare, rapporterar SVT. Bakgrunden är att SAS leaseback-avtal med CDBs irländska dotterbolag SAS har sålt ett antal flygplan till CDB som har hyrt tillbaka de här planen till SAS. Men om SAS inte längre kan betala hyran för flygplanen kan avtalen då omvandlas till lån eller aktier i SAS. Och det är nog helt fantastiskt, för exakt samma sak inträffar otroligt nog alltså med Norwegian kring omvandlingen av bolagets obligationslån. Den gången var det banken Bank of China som också kontrolleras av den kinesiska staten. Vad konstigt. Att Kina potentiellt kan bli delägare i SAS är något som bör undvikas enligt säkerhetsexperten Patrik Oksanen. Nej, Oksanen har inte sett, har inte hört talas om honom förut i andra sammanhang. Han är mer expert på all säkerhet sådär, kanske. Ja, jag vet inte. Man får väldigt mycket data på flygresenärer, skriver man då här i DR. Alltså. Man får väldigt mycket data på flygresenärer och resemönster. Alltså. Man där alltså, ja. Man får det, ja. Ja, den djupa staten till exempel får det. Ja, men de kanske inte kopplade till SAS, den kanske inte ens finns, vad vet jag. Ja, vi. Eftersom SAS är nära svenska staten innebär det att man kan kartlägga nyckelpersoner, hur de reser, var de reser och när de reser, säger Patrik Oksanen. Vad konstigt. Det är bara att byta ut själva objektet, eller subjektet, i det här. Det är ju märkligt. Är det inte det? Man kan inte säga att det kommer inte bli så mycket tydligare i alla fall. Det är helt säkert. Ja. Det är... Ja, som sagt. Problemet i det här har alltid varit då rent... Och framförallt om man ska hålla på med folkbildning och ledning till upplysning, till vidare ledning och upplysning, så blir alltid problemet vad man ska göra avgränsningarna. Och det är det här som ni... Ja, från början då liksom... Det är pengarna liksom. Det är inte bara pengarna, det sitter ihop liksom. Det är liksom, det är kriget också, det moderna kriget. Ja, jag räknar inte det heller. Ja, fan, vi måste liksom tänka på att vi måste ha samhälle. Vi kan inte ha liksom de grundläggande postulaten kan liksom inte vara att alla ska bli rikast på jorden, för det kommer inte alla kunna bli, va? Det kommer bli en som blir när de konkurrerar så. Det är kanske ingen bra grej för samfunktionen direkt sådär. Så då. Och då, sen, ja, det är de tre benen vi står på då, så sen när vi förhåller oss till det här. Och ja, vad ska man säga? Hur långt bak då? Ja, fan, vi får väl ta lite här. Jag börjar på Joakim Kryger liksom.
Ja, det där var inte så lyckat. Alltså det, vi får nog hoppa fram en bit här. Alltså, så vi tar lite mer närtid här. Och så koppla in det här med pengarna. Liksom, så kanske det löser sig det där. Och, fan också. Det går inte alls. Alltså, de är helt off. Alltså, de tar inte emot det. Och liksom, det blir bara dissonans av hela... Ja, det är kognitiva dissonans av hela himlen. Liksom. Man ser nästan hur det vibrerar. Ja, vi får nog fan ta det här lite själsliga. Lite mer sådär. Och sen får vi gå tillbaka lite efterhand då i det här. Lite grann kanske till kreditavregleringar. Eller hur det här förhåller sig då hela tiden till utvecklingen av det monetära systemet. Alltså valutafinansiella systemet. Mm. Så här. Och det blir ju hela tiden fråga, och sen kommer ju då den här när det faktiskt, att det motverkas, det är ju helt uppenbart, alltså det har alltid varit helt uppenbart, men frågan är hur, liksom, när gör man bedömningen då från de som så att säga, sköter det operativa motståndet då, i den meningen som inte bara håller på med folkbildning, vilket i och sig är hela grejen, men ja, om vi säger sådana som sköter den strategiska planeringen av de motverkande krafterna så att säga. Och hur ska man då göra? Med viss logik eller med viss givenhet ska jag säga, så blir det ju så att då, det kan ju inte de tala om liksom. Alltså kan man säga så här då, att om man tittar då, ja, William Barr, han var ju liksom, har ju varit med jävligt länge till exempel, då kan man ju tycka då liksom att ja, men fan alltså, ja, det är ju bra länge sedan det där alltså, ja, hur fan är det med Obama egentligen och så där, alltså vilka är skådisar, vilka spelar och ja, CIA alltså, och de här krigen mot terrorismen och de här tortyrgrejerna som kom sen alltså. Mm. Men det här är konstigt som fan alltså, och bara han stoppar ju såna här grejer alltså. Mm. Och det fick ju naturligtvis, gav ju naturligtvis intryck av att han är värsta djupa statenliraren alltså. Ja, eller någon som har rätt mycket vidare perspektiv på helheten helt enkelt. Alltså en bra mycket högre upp så att säga. Ja, mera fågelperspektiv. Mm. Och det är ju hela tiden det. Och det får man inte heller stirra sig blind på nu här. Att, alltså, det går inte att veta exakt. En del kommer att vara bondeoffer också. Och begriper inte bättre. Det är svårt att säga Magdalena. Nu måste hon ha förstått. Det är helt säkert. Det har hon förstått alldeles, alldeles säkert senast. Men frågan är alltså vad fan det där är. På det viset. Och ja. Som sagt. Det blir inte så roligt nu. Det blir det ju inte. Så problemet har alltid varit, eller var alltid, att bedöma hur djupt den djupa staten etablerats historiskt alltså i det här. Och hur mycket måste man ner för att komma åt det här. Och om man håller på att resonera i de här termerna och väger av det här. Så, för det var ju hur djupt den här satt eller hade etablerats. Det var ju liksom vad som skapade de samhällsstrukturerna som vi befinner oss i idag då. Och det kan man ju kanske tycka är liksom kanske självklart eller sådär. Men det blir ju som man ska säga förmedla pedagogiken kring det här. Det är ju ofta så att man måste gå till person och handling i det här. Och det är inte alltid så där självklart att någon i, om man säger i nästan tidigare generationer och sådär har varit igenom. Man kan ju tycka då liksom att när det här med waterboarding och sådär dök upp och man går ut med det. För det första är det ju sådär med tortyr alltså. Och det kan man ju med facit i hand konstatera idag. Då behöver man inte folk hålla på och fundera, tänka så trötta på det där. Men man kan säga så här också. Det finns väl inte möjligtvis någon risk för att underrättelsetjänsten pressade fram de svar de ville ha. Och om de svaren sen stöttade det narrativ som passar den djupa staten. Ja men fine, då är det ju jättebra med tortyr helt enkelt. De kommer aldrig tortera fram ett enda svar som de inte vill ha, helt enkelt. De kommer påstå vad som helst, de här lirarna. Och sen blev det hemliga rättegångar och bla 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 bla. Och så vidare. Mm. Ja men är det där seriöst? Om man upptäcker det där, som om bara upptäckte det här. Och ändå säger han ingenting. Nu får man vara lite sådär...
barnsligt naiv som man tycker man ska hänga Hillary Clinton i Lyckstorp och sådär. Mm, från början. Kommer man åt den djupa staten på det viset då? Ja. Jag vet inte om det är det smartaste sättet. Tror ni det? Nej, jag tror inte det faktiskt. Jag tror faktiskt inte det. Jag är nästan helt säker på att det inte är det. Faktiskt. Ja. Det är ju lite sådär sorgligt faktiskt. Och fått upp en trollvarning sådär. Lite sådär. Ja. Har människan förmågan att bygga ett samhälle utan djupstat? Ja. Vad ska man säga? Har man förmågan att se det större goda som viktigare än den enskilda nyttan? Det är väl där någonstans man måste ta det här. Måste självföraktet, bekräftelsebehovet och så vidare, måste det alltid verka ledande? Kan man inte vara till freds med sig själv? En bra fråga att ställa sig då, tror jag. En bra fredag. Det är riktigt mysigt. Ja. Som sagt, det är som det är nu. Och ja, kriget mot Handelsmonopolförbundet då, alltså, bestående av främst tyska intressen från mitten av 1100-talet till mitten av 1600-talet. Ja, vad var det där? Det var ju kriget, Hansan där, alltså, det var ju liksom som en, ja, handelsmonopol, globalister. Är det så? Är det ostindiska kompanier? Ja. Ja. Krånglet med att styra kolonierna på stora avstånd kan nog inte sägas ha verkat exakt uppmuntrande i Europa för införandet av vad som sedermera utmynnade i frihetskriget och den amerikanska konstitutionen. I Norrland havar vi ett Indien och så vidare där. Ja. Fan. De här krafterna som motverkar djupa staterna måste ändå kunna med ett stort fog misstänkas för att ha hållit på ganska länge. Det har på något vis böljat fram och tillbaka. Inte så mycket fram, men ganska mycket tillbaka. Det ska jag erkänna. Så det har ju någonstans berott på att man har inte fått tillräckligt genomslag för det här. Så det var ju ingen läge att förklara för den amerikanska befolkningen för Andrew Jackson hur det här varenda ändrade. Utan han fick ju ta det här. Det fick ju bli närmast lite kuppartat på det viset. Alltså. Och sen försöka göra någonting åt det där. Men det skets ju sen då igen. Naturligtvis. Och det är ju klart att så länge girigheten har triumferat i allmänheten, ja, men då har det ju blivit, då har ju så att säga människan också varit lätt att korrumpera. Det har inte funnits några högre värden egentligen. Alltså förmågan till resonemang kopplade till sunda känslogrundande värderingar, det har varit inte överflöd alltså. Nej, men så alltså. Ja. Ja, det är ju också någonstans lite tråkigt att konstatera, men samtidigt så är det ju bra då, för vi vet ju att det här blir bra den här gången, mycket bättre i alla fall, och lite sådär. Och efter Hansan kommer då stormaktstiden då, det var en ny form av samma sak, men då hade man banken med i det här alltså. Som maktfaktor och styr genom pengarna i större utsträckning. Och sen skaffar man sig då en statsförvaltning då i sann Stockholmsbyråkratisk anda för att backa upp den här verksamheten. Det är inte heller så där jättesvårt då. Och då kommer vi vidare till det här införda nationalstaten då, folkstamsstaten, alltså folkstamsbegreppet. Och igår så hade Aftonbladet då det här med, kommer vi till sen också då, det med vad börjar och vad slutar ett folkmord? Vad börjar och slutar ett folk? Mord vet vi vad det är för någonting. Det behöver inte diskutera. Så vad börjar och slutar ett folk?
Ja, med individer naturligtvis, men vad är det som skiljer individer då? När blir man tillhörig ett folk och när slutar man vara tillhörig ett folk? Och kan man välja eller? Är det, vad är det som bestämmer det liksom? Är det någonting med individen eller är det någon form av vad här? Ja, och det fattar ju vem som helst att införa den nationalstaten var ju vad det var. Alltså. Det var för att hålla liv i konflikterna och ingenting annat då. Och ja, freden i Västfalen var ju vad den var då. Och därav uppenbarligen under inga omständigheter en tillställning grundad på främst nycker och tillfälligheter. Det var ju klart planerat såklart alltså. Ja, och sen följde alltså stormaktstiden alltså en helt ny form av samma sak då. Det är ju lite som det är. Och vi slår ett slag för också det här med Danmark igen då. Att de har ju alltid varit lite obstinata i de här sammanhangen. Och det är ju lite festligt faktiskt. Och ja, men så bestämde man sig någonstans där på 1800-talet och noga räknat strax före 1864. Och ja, nu fick det fan vara slut med de här jävla... Ja, det var ju mycket väsen för ingenting alltså när man rakade grisen alltså. Ja. Det var ju det, det var ju baconen liksom. Det var, ja men ungefär, alltså det är lite sådär. Öl och bacon och sådär. Och det var inte fel heller på det viset. För, ja. Men som sagt, den här jävla göken Ditlev Gotthard Monrad alltså. Det verkar ju ha varit ett särdeles ekipage alltså. Ja, konstigt det där alltså. Men han var ju Guds man också. Mm, Herrens man. Mm. Han tyckte nog att Jesus var bästa man på plan helt enkelt. Mm. Leo den tionde, han sa, vi har haft stor nytta av den här myten om Jesus. Jaha, så han det. Ja, han var påve. Ja, ja, som sagt. Ja, det är som det är. Det är som det är. Men, ja. Mm. Och då kommer ju naturligtvis där Hansan mäktiga penningutlånare för att kunna driva dessa ständiga krig. Sådana månglare styr fortfarande, ja. Ja. Men vill man säga någonting här nu eller? Ja. Mm. Man ska akta sig och blanda in saker som inte har med saker att göra i det här faktiskt, och det är som sagt inte religiöst alltså. Och som sagt, det är tider för oss nu att fundera på längre de här krafterna som motverkar den djupa staten har planerat verksamheten strategiskt, och då måste man liksom tänka på att den som har längst planeringshorisont, djupast planeringshorisont faktiskt alltid kommer att vinna. Han har ju alltid sett, den parten har ju alltid sett ett par drag, ett eller ett par drag längre bort alltså än den med kortare horisont eller mindre djup horisont ska jag säga. Ja, och då undrar man ju då om djupet, och då behöver man ekolod och man ska titta efter djupet och ja, vad ska man säga, Bill Barr, han säger i alla fall så här, han kan inte ens börja att förklara varför ja, det här med 9-11 alltså, och ja, den här maskburken alltså, och ingenting av det där ska liksom klarläggas just då när han säger det här, och det är en fråga om nationell säkerhetskaraktär säger han, och lita på mig, ja, det skulle bli problem om vi gjorde det. Och, men vad är det han egentligen säger där? Problemet med det han säger är, det är alldeles sant. Problemet med det han säger är också att inte särskilt många människor förstår varför det är sant. De flesta människor upplever nämligen att de har bäst bild av sin egen verklighet. Mm. Och det kan ju mycket väl vara så. Men verkligheten är nu en gång gemensam. Den är inte enskild. Det är enskilda beskrivningen av verkligheten. Det är individens sanning. Men då kan man säga så här att Bill Barr, han har ju kanske ett något vidare perspektiv i det här. Han är högre upp alltså. Mm.
Det är ju så. Han har bättre utsikt. Och når större insikt i det här. Det är kanske ingen idé att gripa de här. Haffa, haffa. Mm. Jag menar, vi tar Clinton, vi tar Obama, vi tar det där så här. Okej. Okay. Och sen då? Så låter vi Comey och Brennan och det här gänget vara. Eller hur? Det verkar jävligt lyckat. Bara ett exempel så. Ja, ni förstår själva principen alltså. Det är ju... Ja. Ja, det är speciellt alltså. Ja, och lista på krigsfartygen som nu ligger på rädden på, i Stockholmström, eller på Stockholmström där. Och det låg de gamla kryssarbojor en gång i tiden. De var ju riktigt rejäla faktiskt, måste man säga. Men nu får de ligga för ankar istället där. Och ja, det är en mycket speciell situation skulle jag vilja säga. Och det börjar lite likna kärlek banne mig här nu. Alltså den här gammal svensk toppsitt alltså. Mm. Ja, som sagt. Och man väljer då att i Ny Teknik skriva då lista krigsfartygen som lägger till i Stockholm. Det är liksom inte örlogsfartyg längre eller en örlogsman, utan det är det inte, utan det är krigsskepp. Det är konstigt lite grann faktiskt. Mm. Och det brinner och det ja, så att säga brandkaos i Trollhättan i natt och flera hus och bilar i lågor. Och det, ja, det verkar vara gängkriminalitet, säger man då i tidningarna och sådär. Och i tider av det här slaget så kan man väl säga att gängkriminalitet har ju omnämnts av andra också. Till exempel Recep Tayyip Erdogan, ni minns den här bilden med Globen och de här fyra figurerna alltså. Ja, som samarbetar och koordinerar det här på något vis. Han sa så här va, angående Sveriges NATO-ansökan, att det, eller lite så här, förlåt, att han, det sa han i tal 2007, alltså, så sa han så här att ja, de här gängkriminella alltså, och då kallade han alltså den institutionaliserade korruptionen för någonting som var gängkriminalitet. Mm. Konstigt alltså, det går igen på något vis det där. Jag vet inte, det är ju lite speciellt alltså. Och det här är den djupa statens, ja, do or die moment alltså. Nu måste göra någonting. Det går åt helvete med valet, det går åt helvete med pandemierna, det går åt helvete med krigen, det går åt helvete med det valutafinansiella systemet, det går åt helvete i begreppsfaunan eller på bankbrosan här. Folk börjar fatta, vad är det jävla inflation, vad är det för jävla konstigt skitsnack alltså. Det där håller ju inte ihop någonstans alltså. Jävla dårpippi. Och återigen, det är jävligt viktigt nu alltså. Med en fas alltså, jävligt viktigt. Att ni hjälper till och delar det här klippet med ja, monetärmekanik då. På Free People's Movement, det senaste nummer 14, inte 17. Ja, men dock 17 minuter långt, lite kuiskt då då. Lite så näbbigt. Ja. Och ja, som sagt, den djupa staten har bråttom. De står inträngda. De kan inte göra någonting. Det blir bara värre. Och man kan väl säga så här att det finns ju både, om man väger det liksom, så finns det ju lite olika sätt att se på det här med, är det här läge för falsk flagga nu då? Ja, man säger ju, så är det ju. Men det, samtidigt är det ju allt mänskligt lidande, utom det av mer psykologisk karaktär, av ond. Och det är ju helt onödigt egentligen. Men det kanske är nödvändigt ändå, och det är det ju så. Och man kan väl säga så här att segla in, om man nu tycker att spänningen har ökat så mycket i regionen här då, ja, the heartland of the western powers liksom. Mm. Ja, om man nu tycker det då, är det då skitbra att trassla in de där jävla båtarna i innerskärgård liksom? Mm. Det kan man ju undra.
Och som sagt, de här jävla Arctic Sea-historien, eller Arctic Sea-historien alltså, den finns fortfarande kvar, va? Det var S-300-system. Visserligen uppgraderade och sådär, men ja, så. Och det vet man ju inte hur pass, ja, modifierat det där har hunnit bli med tiden. Men alltså, det var ju trots allt 10. De hade ju ryssarna vissa spaningsförmågor fortfarande som de inte redovisade i det här. Nog fan måste de ha kunnat hålla reda på den där. Ja, om de inte gjorde det själva så. Ja, det var som det var. Eller lät det ske, som man så vackert säger. Kan det varit så? Ja, om man höll på så där 2012 i USA. Men då måste man ha folk på insidan. Ja, ja. Det var ju lite speciellt faktiskt, får man ju säga. Jaha. Och det här med nyheter, och man ska liksom censurera och man ska övervaka och kontrollera, och ja, ni förstår ju själva att det här håller ju på att bli löjligt som fan alltså. Och som sagt, CIA satte väl ändå i system att tortera fram svar som upprätthåller narrativ som CIA ville styrka, skulle ju aldrig hända. Och ja, precis alltså. Och nu ska vi inte vara svara Peter Eriksson här på ett fult göteborgskt sätt. Han kommer väl inte från Göteborg. Conny innebär en viss skada för människors psykologiska tillstånd mellan varven, måste säga. Nu ska vi inte vara ogina. Man vet inte vad folk hasplar ur sig. Det var väl ändå Göteborg så det räckte och blev över. Ja, hej Conny. Ja, precis. Nästa helg kommer vi att spela in lite olika små gig här alltså. Eller åka upp till Indien och spela in små gig och sådär. Och det kan bli lite intressant. Vi ska försöka röra lite på oss i olika sammanhang här. Sådär lite historiska exposéer kanske till och med. Ja, ja. Det är ju som det är med det här nu. Och det är trevligt som fan alltså med... Inte med Göteborgs humor, men med det mesta annat faktiskt till åren tycker jag. Är fantastiskt just nu alltså. Och ja, ska man rösta eller inte rösta? Ja, vi har väl ingen stor anledning att rösta eftersom vi inte har börjat med diskussionen ens om det förekommer valfusk i det här. Det kommer säkert kunna visa sig att svenska intressen finns inblandade i det amerikanska presidentvalet 2020. Det är ingen diskussion om att det kommer att bli så. Och i en eller annan omfattning och sådär. Och då kan man ju faktiskt ställa sig frågan, är det verkligen helt orimligt att man har skött det här på ett sätt som inte befolkningen känner till på hemmaplan? Skulle det kunna vara så? Eller rättare sagt, skulle det kunna vara på något annat sätt än så? Om man nu väljer att göra det i USA. Sådär. Ja, jag vet inte. Men de här globala intressena, har de sånt inflytande egentligen? Påverkar de någonting? Kan de styra någonting? Nej, det är ju Israel som styr allting. Det vet vi ju. Hur var det med den här bilden då? Som figurerade nu. Något nytt klipp på Bitchup eller vad det är. Sådär. Ja. Han var på Barack Obama. Han hade hälsat på artigt på Jakob Wallenberg. Han glömde Jakob Wallenberg kippan. Eller skiter han det? Man vill inte sånt där eller... Nej, det kanske är så. Ja, ja, ja. Men Obama hade kippat, men inte Wallenberg. Okej. Ja, ja, men så. Det är olika viktigt kanske för olika människor. Jag vet inte. Som individer betraktat skulle jag vilja påstå. Det är ju lite sådär speciellt alltså. Och nu är det bra, för nu är vi trygga händer. Nu är allting i hamn, då skulle man kunna säga. Och ja, vad ska man säga? Det är speciellt. Vladimir Putin uppges har sparkat 5 stycken militärtoppar. Och det dör ju militärer i olika sammanhang då. Och ja, det är speciellt det där. Så kan ni se, det är ingen utrensning på det där heller alltså. Det kommer inte nu det här rensandet. Och nu kan man säga så här, när det kommer, då är man ju så att säga på öppen offensiv i en annan omfattning. Och det är en uppväxling, alltså det är en spelväxling i det här.
Och om det dessutom förstärks med att det dör massa generaler eller generaler i en aldrig skådad omfattning, det, ja, då är det ju som det är alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Måste man rensa det? Och så fanns den djupa staten, eller finns den djupa staten fortfarande i Ryssland? Ja, den finns där, helt säkert. Det här sanerar man inte på 5 minuter. Och de värsta jävlarna sitter liksom inte längst ut i periferin. Alltså, det är alltid så. Mm. Ju mer centralt man har lyckats infiltrera och korrumpera, desto bättre blir det ju naturligtvis. Ja, det är som Faisal-stolen fungerar åt båda håll där. Ja, ja. Jaha, advokat varnas, skriver intyg om full sysselsättning trots permittering, och nu kommer ju det här med anseendeförändringen, den allmänna anseendeförändringen för advokatyren alltså. Och det här kommer bli ett riktigt jävla elände för den gruppen yrkesutövare alltså. Det, ja, som sagt, som Donald Trump sa, det finns ingen advokat som kan motstå berömmet och rikedom, alltså bekräftelse grundad på bristande självkänsla, ja, rikedom grundad på girighet. Alltså, det måste ju verkligen vara de främsta härförarna för själslig moralisk resning. Eller inte så kanske. Nej. Ja, ja. Det blir vad det blir helt enkelt, och det är helt uppenbart nu skulle jag vilja säga. Och ja, amerikanerna har engagerat sig i offensiva cyberwar, alltså operationer mot Ryssland i Ukraina, och jag vet inte, vi kan väl säga så här, Swedish Kings of Cyberwar tror jag räcker att säga i det sammanhanget, så kommer man in ungefär på vad det här handlar om ganska snabbt. Och ja, det är bara så. Och man tror nu alltså inte från den djupa statens sida, eller trodde nu inte från den djupa statens sida, att man någon skulle hamna här och att man skulle köra allting då forensiskt i de här sammanhangen då. Ja, och inte bara statistiskt då, utan nu har man ju då ja, mobildata och geografiskt och kommunikationsmässigt, och vad har en telefon rört sig i förhållande till en annan som den har haft kontakt med, och så vidare, och så vidare, och så vidare liksom. Mm. Ja, hur kan det här gå? Jag vet inte. Faktiskt alltså. Och ja, blir det regeringskris, blir det ingen val, och ändras lagen, så blir det lite likadant, och det blir liksom bara dåligt allting nu för den svenska djupa staten. Och det är ju jättetråkigt, och vi fäller en tår, eller som Lille Skutt, så här liksom. Ja. Så. Och ja, vi får väl hoppas i alla fall att det blir lite lättare när då Rysslands oemotståndliga materbjudande till Turkiet har slagit då rätt, kommer att slå rätt hårt mot Sverige och Finlands NATO-ansökningar i det här. Mm. Och då är vi ju så att säga ett steg på väg bort från det här kornucopia-alternativet, alltså någon som skrämmer skiten ur befolkningen. Sådär. Mm. Men det kan man ju tänka på nu. Alltså, det är ju naturligtvis, det kan bli lite olika. Det kommer bli likadant på slutet, alltså, men vägen dit kan fortfarande ta lite olika vägar. Det är inte säkert att det behöver ta vägen över en direkt öppen militär intervention, bara för ingen kan protestera mot det nu längre. Det är inte säkert, och det handlar inte om att göra det här så fort som möjligt. Det här handlar om att göra det här så bra och smidigt som möjligt, och sett till den högsta verkningsgraden på insatsen i det här. Mm, det är viktigt att komma ihåg. Ja, och vad ska man säga, Irans huvudstad Teheran har fått sitt datasystem hackat, och vi säger Swedish Kings of Cyberwar, fast nu är det kontrollerat i den meningen, och det här sker ändå för att teatern ska hållas vid liv alltså.
Och misstroendet alltså är väckt mot justitieminister Morgan Johansson, och Magdalena blev ju jätteaggressiv helt enkelt. Och han gick ut och firade lite med advokaterna här, och jag vet inte hur man ska se på det här riktigt. Jag har flaggat lite för att jag är inte säker på att jag tror att Morgan kanske är så jävla genomrutten så han har ansträngt sig så hårt för att framstå helt enkelt alltså. Man får ju nära nog det här liksom, den gamla innan tjänstemannansvaret, det oskickligt beteende alltså. Det fanns ju, det kunde ju bli påföljd för det alltså. Ja, oskickligt beteende. Och jag är inte säker på att han hade gått helt klart från och drabbas av det, påföljden av det, om det hade varit samma. Då hade vi kanske inte hamnat i den här situationen, men rent hypotetiskt alltså. Ja, det är ju lite speciellt. Och inte lika kul att vara känd för, eller när människor inser att det man har varit känd för är en lögn alltså. Och ja, vad ska jag säga, för övrigt kanske årets rubriksättning, Greta Thunberg och miljökonferensen, man tror det är ett skämt alltså. Och det börjar ju likna ett bisarrt skämt, allt det här med Greta Thunberg nu. Det är kanske ett av de mest pinsamma jipporna. Och retrospektivt kommer det att bli, ja, jag vet inte hur det här kommer att, men hon går nog loss för det här, för det är, som sagt, som hon själv säger, det är ett skämt. Det är inget annat, det är bisarrt skämt. Och det är ju beklagansvärt att folk inte ser det för något annat än det heller. Och som sagt, när börjar och slutar ett folkmord? Det kan man ju fråga sig i den meningen. Och ja, och bara för att göra det här lite bättre och prata om de här smugglade vapnen och så vidare, så bestämmer då Sverige att skicka robot 17 till Ukraina, en Q-robot då med andra ord. Så hetsar vi upp alla numerologer igen här. Och den här Q-roboten är ju alltså en, ja, vad ska man säga, rätt ordinärt presterande grej då så här. Och ja, vad ska man säga egentligen? Det är pinsamt, är väl en grej man kan säga. Och ja, som sagt, det blir vad det blir liksom. I grunden är Robot 70 den amerikanska Hellfire AGM-114C, och den har visat sig vara effektiv i strid då, ungefär när Custer slogs mot Sitting Bull och de här, då var den modern då kanske, men nästan i alla fall. Ja, och sen har den modifierats då för och den svenska industrin, för att passa svenska förhållanden, där fått namnet Robot 17 då. Och ja, hej och hården styrs av laserstrål och man pekar målbelysning och såna här grejer. Så det är ju, ja, vad ska jag säga, tänk om de snor sådana där och lägger sig i skärgården och skjuter på alla fartyg som är här inne just nu då, bla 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 och så vidare. Det finns ju 100 olika anledningar till att den här situationen som vi befinner oss just nu inte är att ta på så stort allvar helt enkelt. Det blir bara så dumt allting. Det är ju så. Jaha, och Karl-Petter Thorwaldsson tycker trots flygkaoset att regeringen har fortsatt förtroende för Swedavia. Och som sagt, vi har ju pratat om det där en del alltså. Det är klart att det är bra med Kina här nu. Och som sagt, däremot så en fråga som jag är lite intresserad av att ni ska ta tag i, det är det här. Hur har de tänkt att få in den kinesiska representationen i Calcutta liksom? Det kan inte vara Kina-krogen i alla fall. Även om det finns några stycken och rätt stora. Men alltså det är inte det. Alltså det måste ju vara något annat i det här. Och skogsbolagen vet jag inte riktigt om jag tror på. Nej. Jag vet inte. Men det kan ju vara en lite centrumgrej alltså, med Huawei då. Är det absolut alltså. Vad säger du? Det kan det absolut vara alltså. Och de kanske vill bygga ut den här, vad heter det, Midlanda va? Jag vet inte. Fast den är ju byggd så konstigt så det liknar ju ingenting mitt i ett träsk liksom. Hur tänkte de där då? Det är jag inte säker på alltså. Mitt i det där deltat liksom. Och skulle man avreglera och ha så, jag vet inte. Jag tycker det verkar alldeles lyckat helt igenom alltså. Jag är inte sådär helt säker på att det där är bra alltså. Och städer utan vatten efter läcka då. Och det var inte på tal om avregleringarna så alltså, men Nyköping och Oxelösund blev utan vatten här och ja,
det är hemskheterna tornar upp sig alltså. Och 190 polisanmälningar om folkbokföringsbrott efter kontroll i dagens juridik, och det här med folkbokföring och så vidare. Det är ju vanligt att man kritiserar det, men det finns ju ett problem med allt det här hela tiden, de här numren. Hur förhåller sig det här till röstlängderna egentligen, och vem kontrollerar det? För det kan man ju säga så här, hela den svenska demokratin står ju och faller med den saken, om inte annat. Utöver de numera uppvisade 2 147 638 olika sätten som de har fuskat på i USA. Ja, ungefär, eller vad det kan vara. Ja, sådär. Ja, jag vet inte, röstlängderna är ju vad de är helt enkelt, och som sagt, oljepriset går ner och bensinen går upp, och folk tycker att det är i sin ordning helt enkelt. Jag är inte säker på att det går att få folk att fatta det här, men det kommer att gå. Vi ska nöta in det. Och Gustav Vasa är skuldfri numera då, i anledning av det här med Hansan och så vidare då, och man har gett till en kista med symboliska pengar överlämnat till tyskarna i Lübeck alltså. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Det är nog ändå, vad ska man säga, det är ett öppet deklarerat signalvärde, utifrån vad vi har diskuterat tidigare här myset, så är det ju lite speciellt alltså. Ja, nu håller ju vi svänger ju våldsamt så att säga, från ytterlighet till ytterlighet och vad är historien och så vidare. Men det är ju också den här frågan, hur djupt ska man gå i det här? Vad finns etablerat i samband med det här? Måste man känna till det här med Hansatiden? Ja, det är ju faktiskt en hel sida på Wikipedia om det. Det är ju väldigt svårt att lära sig. Och så lägger man ihop det där med stormaktstiden. Man lägger ihop det med Stockholmsbyråkratin, bankernas införande och så vidare. Hur det gick, kröp ner under ytan då så att säga. Nationalstaternas införande med varsin check. Stockholmsbyråkratisk statsförvaltning naturligtvis som backade upp de här banksystemen. Ja, tänka sig som det kan bli. Ja. Sen styr man konflikterna också. Ja, det, här, ja. Det var ju nationalstat i gubbevärs alltså. Och så la man in religionen i det också, för säkerhets skull. Jo. Ja, jag vet inte. Och som sagt, de här 17 minuterna kommer att förändra världen. Det är bara frågan om hur lång tid det tar. Det där kan alla förstå. Det där är så pedagogiskt som det någonsin kan krävas av en vuxen människa. Och till och med bra många barn fattar det där nu. Efter jag har sett den där. Och ja, det är ju bara så. Money Mechanics, the foundation of globalism. Det jag just beskrev här alltså. Tänk att det sitter ihop. Hela tiden. Och det blir ju extra praktiskt här. För vi behöver inte ha blick ut över hela världen. Vi kan bara titta ut över... Ja... näsan liksom ungefär, så ser vi det här, och det är ju mycket lättare för oss att se och förstå det här, absolut alltså. Och någonstans så tror jag att det kommer att visa sig här nu alldeles snart faktiskt, och jag tror att ni utgör en väldigt väldigt stor del av vad som kommer att hända i det här, och det är fantastiskt att se. Det är så bra. Så vad händer då om 2000 Mulegänget då har avlyssnat allt då? Även de här NGO-samtalen då mellan supporterligan där i form av Facebook och Open Society och allt det här. Att allt är dokumenterat. Vad händer då? Att man har misstänkt det här hur länge som helst, eller man har vetat det här, man har följt upptakten, man har låtit dem begå brotten och dokumenterat alltihopa för att komma ner på djupet där, för att komma åt de här strukturerna, för att det här inte ska återuppstå så fort man har hängt Hillary Clinton i en lyxstolpe, och det är hennes dubbelgångare som är nu lalalalalala liksom. Ja, som sagt, det är naivt att hålla på det viset nu alltså. Det är helt säkert. Ja, och
Vi skrev om det här, alltså det kan nog vara på så vis att använda Sullivan Cromwell skulle inte bara se lite väl dumt ut då för Investors, och det fick vi viss naturlighet från 12 blir istället gömt bakom Hillary och DNC då i de här sammanhangen då, och Perkins Coie som hjälp av lite internt förtroendeskapande lokalt FBI-stöd kunde operera tämligen fritt i manöverna. Så FBI hade telekomkontakter direkt eller indirekt, kunde säkert Clapper och Comey hantera vid behov. Alltså, sen var det ju det här med servrarna då som kom till då, sen Benghazi-gate och allt det här. Så de här som var motverkare här håller på i, ja, det här är ju först, det decenniet är ju helt givet, det är helt säkert att det är så alltså. Men rimligtvis så kände ju Barr till rätt mycket om CIA när han jobbade där som analytiker, det får man väl ändå misstänka. Och då är vi ju jättelångt bak, det är tidigt 90-tal alltså. Och där gick det ju parallellt, för det var väl ändå så att någon tillsatte någon som skulle se där mer bli president alltså. Det var Jeltsin som gjorde det, ja. Just det, Eltsin, ja. Boris Eltsin, ja. Så var det, ja. Jag vet inte. Vi får väl se. Ja, och det kommer alltså grejer nu som är 10 gånger mer explosiva än vad den här mulfilmen är. Det handlar om yttre makter, yttre identiteter. Och med det sagt så ska vi göra en liten, så att säga, ja, reservation ska vi göra. För vi vet inte hur de tänker spela det här kortet med Ericsson. Det finns ju liksom inget självändamål i, så att säga, att massakrera de fysiska individerna till oerkändlighet. Alltså det tror jag inte är någon bra grej. Alltså, däremot så ser alla vad som händer med strukturerna, med SAS och med Norwegian och med allt som har med Skandinavien att göra, och Volvo, och det är Ericsson och det är Atlas Copco, det är ABB och så vidare och så vidare och så vidare, och de dolda kopplingarna i olika sammanhang. Det ser alla. Ja, vi får väl tänka på det helt enkelt. Och som sagt, ja, det kommer en tid nu som verkligen blir speciell alltså. Det får man nog säga. Vi kommer att minnas den här som ingenting annat helt enkelt. Och Stefan Ingves säger då att alla behöver vänja sig vid stigande räntor, och jag vet inte vad man ska säga i det sammanhanget då. Många är ju liksom mycket inne på det här med, ja, blindspåren då, man säger sådär. Och det är bättre att titta från en högre punkt hela tiden, att försöka se sig om i omgivningen efter saker som det är fakta i målet, om vi säger som så istället, för att bara sväva så mycket. Och 10 generaler tros ha dödats då, ryska generaler dör alltså, ja, helt otroligt alltså. Det är 48 ryska överstar och man tror det var 10, och det kan vara ännu mer alltså. Och ja, det är ju jättemärkligt, är det inte det? Det har aldrig hänt något sånt där konstigt. Kan det vara så att man så att säga från rysk sida väljer att sanera lite här nu? Kan det funnits mutbar? Hur länge kan man hålla på med de här som förrädare, sa Putin någonting om. Han gillar inte sådana, va? Det sa han något om. Det där är konstigt. Kan det vara så att den här Gushin, han, och fanns det inte en sån där politruck officer där också? Det var ju, man hade till och med det för att kontrollera. Varför hade de det för? Varför de litade på partschefen? Det var ju inte det. Det var ju liksom lätt att muta honom. Men det här med ubåt liksom, en politruckgubbe som man inte kan hålla, det går inte att se vad man kör då. Så det är jättebra. Och kör man i övervattensläge så är det ju knappast någon som misstänker att man, ombord i alla fall, som misstänker att man är. Nej, det är klart det. Hur var det där med U-137 egentligen? Ja, det blev ju mycket ubåtsbudget för det, det var det ju. Det var bra, det var en riktig budgetubåt som man sa sen. Riktig budgetubåt. Det var inte den enda budgetubåten som dök upp heller i för sig.
Ja, det där kommer upp också. Inte bara Estonia som kommer upp till ytan. Nej, det är inte det. Det är det ju inte faktiskt. Nej. Och Ukraina lovar ju inte att använda vapenstödet mot mål på rysk mark. Alltså. Så, men det är ju oklart att Krim är ju inte rysk mark, anser Ukraina. Så det, jag vill bara skjuta på då. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Jo, det gör jag. Och det vet ni också. Och ni ska ha det största av tack för allt ni gör i det här. En helt otrolig tillställning vi får uppleva nu. Jag är så glad för det. Och jag hoppas ni också är glada. Och jag hoppas också att ni får en jättetrevlig helg. Och återigen, tack för allt ni gör. Och tack för går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er. Tack för att ni följer Carl Norberg.se och Telegramtjänsten alltså. Och så det här med Free People's Movement. Och sen blir det som sagt lite visdomträdsanknytning under kommande vecka i det här. Vad det lider. Med det önskar jag härskapet en fantastisk och vilsamt och trevlig och nöjsam helg, så hörs vi senast på måndag. Trevlig helg på er.